i veckans program. Coworking i House B. Friluftsliv i snöskor. Härnösands handbollsklubb. Mål för mål mot cancer. Veckans blommor på Bornsjöhöjden. Härnösand TV presenteras av Modern omsorg, Svenska kyrkan Härnösand, Jippi Härnösand och Alltid marknadsbyrå. Det är torsdag och här är ett nytt program med Härnösand TV. Välkomna! Vi tittar först på vad som händer i helgen. I domkyrkan på fredag den 3 februari klockan 19 hålls kulturnatten med musik, dans och livemålning. All behållning av kvällen går till kyrkans insamling till Ukraina. På lördag hålls en slagverkskonsert på Härnösands teater med Härnösands slagverksensemble klockan 19. Och på lördag klockan 15 spelas handboll mot cancer då Härnösand HK möter Lillpite i Öbacka Sportcenter. Alla intäkter går till Tillsammans mot cancer. Anrika stadsbudskontoret i Härnösand som grundades 1888 har fått en ny gammal ägare. För nu köper den gamla ägarfamiljen tillbaka företaget som såldes för några år sedan. Den gamla ägarfamiljen som också driver verksamhet i Örnsköldsvik och Stockholm räknar med att genom köpet också kunna ta på sig större uppdrag än idag. I fortsättningen får du tänka dig för innan du parkerar på Fiskaregatan utanför Tobaks. Den tillåtna tiden att parkera ändras från 24 timmar på vardagar till max 2 timmar. Det finns bland annat en restaurang i byggnaden och fastighetsägaren Westerlinds vill få en bättre omsättning på parkeringarna. Inte bara skidåkning. En slinga för vinterpromenader i skogen ska på försök prepareras mellan Myran och hästsportanläggningen. Detta efter att kommunen har sagt ja till ett e-förslag som påpekar att många populära promenadslingor blir skidspår på vintern och därmed inte tillåtna att gå på. Förslaget skulle ge fler människor möjlighet att komma ut i skogen. 17-åriga fotbollstalangen Sammy Davis från Härnösand lämnar nu GIF Sundsvall för spel i den italienska ligan. Sammy har skrivit på ett kontrakt med Serie A-klubben Lecce fram till sommaren 2025. I förra numret av Jippi berättade vi om spelaren som också provspelat för den italienska storklubben Romas U18-lag. Välkommen till Modern omsorg. Du hittar oss på modernomsorg.se eller på telefonnummer 0611 22 000. På lördag är det Världscancerdagen och som vi berättade i inledningen arrangerar Härnösands HK en match för att samla in pengar till cancerforskning. Johanna Hansson spelar höger 6. Vi kommer göra det via lotteri och vi kommer göra det via att sponsorer har sponsrat mål. Om vi ser att vi är 60 mål, då kan det bli 3000 per sponsor på den här matchen. Men att vi är 60 mål, det vet vi inte riktigt om det kommer bli, men vi hoppas på målfest. Ja. Det var egentligen, vi hade en match och sen träffades vi med laget efteråt och det låter kanske skittråkigt, men vi kom in på ämnet cancer och då märkte vi att var och varannan har en koppling, tyvärr, till cancer. Och då ville vi göra något fint av det och därför ville vi att göra ett slag mot cancer i form av den här matchen Tillsammans för cancer.
exempel. Jag tänker att varje mål kan rädda en person. Och sen hoppas jag på mycket publik. Mycket som köper lotterier. Och vi är väldigt tacksamma för alla som har sponsrat. Alltså alla Härnösands företag, alltså aktörer här i Västernorrland med ett bad som vi har med. Det är mycket som pågår i tobaksmonopolet här i stan. Förra veckan besökte vi en frukost på coworking-stället House B. Ja, vad kul att få komma hit. Tack så jättemycket. Kristina Larsson heter jag, kommer från Företagsväxter. Hos House B så sitter ju allt ifrån startupen till egenföretagen till stora bolag som behöver någonstans att växa i Härnösand och se Härnösand som en möjlighet. Ja, men House B väljer man för att man vill vara del i ett community. Vara del i en gemenskap och ha någon att gå och träna med på lunchen, nätverka och ta en kaffe med. Skaffa sig ett eget kontor, var väldigt isolerat, nyinflyttad i stan. Så då fick jag höra talas om House B. Och då var det flera olika bolag här, en gemensam kaffemaskin, lunchrum. Så det sociala kom ganska automatiskt. Och samarbetet är väldigt högt. Vi har inlett samarbete med flera stycken här i huset redan. Och de kommer och frågar om hjälp. Så att det är väldigt högt i tak här och gott samarbete. Friluftsfrämjandet erbjuder turer med snöskor. Och i söndags träffade vi dem inför avfärd mot Buckelfjäll. Först ser vi Lena Hamlén om intresset för snöskoturer. Alltså gensvaret är fantastiskt. Bara idag så är vi ju 21 stycken som ska ut och då ska vi åka upp till skogarna bakom Aspnäs ner mot Hanaberg och gå. Vi brukar säga det, kan man gå så kan man gå med snöskor. För tanken är att man ska gå på snön, snön ska ramla av. Man ska inte liksom ta med sig snön upp så. Då blir man lite grann som Kalle Anka. Så snön ska ramla av. Sen under så är det ju jättebroddar som gör att det fäster fantastiskt bra i snön. Plus att det är en klo här framme. Som går i när man stavar till så man blir fyrben. Klart en fördel. Om man inte ska ut och jaga eller så, då kan man tänka att det kan vara bra att inte stava. Men annars så är det liksom stavar till, då blir man fyrbent. Så, då är det bara att knappa. Det är långt ord, men ni får gå närmare och titta sen. Och så ska vi in den där vägen. Och så ska vi ner. Där går en väg mot Västra Ramses. Hur långt ska ni gå idag? 7-8 kilometer. Är det så? Lite lagom. Okej. Vad har ni i matsäcken då? Tunnbröd, kaffe, semlor. Ost, korv, ägg. Åh, trevligt. Ägg. Hörrni, vad är viktigt att tänka på inför en sån här tur? Bra klädsel. Ja. Mm. Ombyte om det blir varm. Ja. Och vill du hänga på en snöskotur hittar du datum och tider på Friluftsfrämjandets hemsida. Men nu, häng med Johanna och Veckans blommor, där paret Boman har en hälsning till. Vem då? Veckans blommor, veckans blommor, veckans blommor, veckans blommor. Hej, vi skulle vilja ge veckans blombukett till pappa, svärfar, farfar Lasse, för att han alltid ställer upp på oss. Tack för det. Vi är på Bornsjön och vi ska såklart hälsa på eller överraska Lasse, så häng på här. Nummer 13. Nu kör vi. Hallå, hallå! Hej. Har vi kommit hem till Lasse? Ja. Helt underbart. Vi kommer från Härnösand TV. Jaha. Se där. Se där, se där. Vi har en överraskning till dig, Lasse. Jaså? Jajamän. Vadå då? Du ska få veckans blommor. Vad värst. Vad har jag då gjort? Vad har jag misslyckats med? Du har ett meddelande där på kortet. Jaså? Är det som är... jag förstod nästan det. Walter. Vad står det på kortet då, Lasse? Jaha. Tack kära svärfar och far, pappa och Lasse. Vi har gett dig veckans blommor för att du alltid är så snäll och ställer upp på oss. Tack för att du finns i vårt liv. Frida, Aron, Arvid, Walter och Tony.
De är hela klanen är här, så jag förstår att det var någonting. Är de det? Ja. Vankas det middag? Jag tycker de kan komma fram, de har. Vankas det middag här idag? Ja. Vad blir det för någonting? Fiskgratäng. Oh, du skett potatis tänkte jag. Åh, underbart. Och det jag stod här på med nu. Utropstecken vart man ju som... Tack för blommorna. Ja, fint att få överraska dig. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Ta hand om det, Lasse, och resa. Ja. Tack. Hejdå. Hej. Det gick ju bra det där. Och vem tycker du ska få veckans blommor? Tipsa oss på sociala medier eller på info@harnosand.tv så kanske det blir just din bukett som vi delar ut nästa vecka. Tack för att du har tittat. Det här var allt från oss på Härnösand TV den här veckan. Vad är på gång i Härnösand? Eller vet du en vardagshjälte som borde uppskattas med veckans blommor? Tipsa oss då på sociala medier eller skicka ett mejl på info@harnosand.tv. Vi är tillbaka på torsdag den 9 februari. Önskar dig ett fint veckoslut och en skön helg.